för de här varma orden. Just nu så befinner jag mig i Bryssel här i Uppsala. Jag har varit ute på en turné hos svenska myndigheter och institutioner i veckan. EU-parlamentariker får kanske 4 eller 5 lediga veckor per år då det är tänkt att vi ska utöva arbete i vår valkrets. Så det är därför jag har kunnat ta mig tid att komma hit. Så det är 2 eller 3 år sedan som jag var på en piratskongress senast. Sen dess är det ganska mycket som har hänt. Jag ser ganska många nya ansikten i publiken, men också ganska många som jag känner igen sedan tidigare. Vissa av er som är nya känner jag säkert igen mig från miniutbildningarna som Ung Pirat anordnar i Bryssel. Och jag får passa på att be om ursäkt för att mina framträdanden ofta är korta och stressade. Men vi har fullt upp med att administrera oss och den politik som vi försöker bedriva. Jag vill också tacka presidiet och Gustav Nipe och Mikael Holm för att de har lagt in mig i schemat och givit mig möjligheten att komma hit. Många av mina bästa minnen kommer från ungdomsförbundet och min verksamhet där. Så för mig känns det extra speciellt att få vara här nu. Jag kan börja med en kort introduktion till vem jag är och vad jag gör. Jag är ledamot i Europaparlamentet. Jag och mina stabsmedlemmar som sitter just nu på bakersta raden där borta. Jobbar varje dag i Europaparlamentet. Det är Ulf Pettersson och Mattias och Felipe González Santos. Julian Benz borde vara här någonstans. Sen har vi Elin Andersson som har gjort praktik hos mig i Bryssel de senaste 2 månaderna. Vi har också Nils Agnesson som inte är närvarande här som administrerar mitt kontor i Uppsala. Och Vanja Latko som har gjort praktik hos Nils. Är det någon jag har glömt nu? Ja, så Tess Lindholm gör ju våra videos som ni kan se. Är hon också kvar? Inte som jag kan se. Och Asta är nytillträdd praktikant som kom i onsdags och kommer att jobba med oss fram till sommaren. I alla fall. Så ni har säkert hunnit prata kanske med någon av dem under lunchrasten. Men om ni vill prata mer med mina stadsmedlemmar och höra hur praktiskt arbete i Bryssel går till. Så går det säkert utmärkt att fråga vem som helst av dem om det man vill veta. Det är ett tidsödande och ibland knepigt uppdrag att vara Europaparlamentariker. Det kräver sin pirat att hitta rätt handlingsmyndigheter i de europeiska institutionerna. Det finns ganska många institutioner i Bryssel. Det finns många institutioner också på medlemslandsnivå. De interagerar på olika sätt för att fatta de beslut som leder till konkret politik som påverkar medborgare. Det största uppdraget är egentligen att veta vem man pratar med och när. För olika institutioner och olika plattformar är olika bra på att hjälpa en uppnå rätt politiska effekt vid rätt tillfälle. Så det bästa man kan göra egentligen som politiskt aktiv tror jag är att helt enkelt hitta den plattform som är bäst för att uppnå den förändring man vill åstadkomma. Och också försöka hitta de samband som leder till att plattformarna får det handlingsutrymme som man tycker att de behöver. Under det året som jag har suttit i parlamentet, eller ja, snart 1,5 år till och med, så är det mycket som har hänt. Förra året så avslog vi ACTA-avtalet. Det var en väldigt god möjlighet för oss att utöka våra nätverk och vår förståelse för den europeiska politiken till de polska aktivister som var väldigt avgörande för hur hela det central- och östeuropeiska blockets politiska utveckling såg ut under förra våren. I Polen finns ett jätteaktivt civilsamhälle som jobbar mycket med upphovsrättsreform och användares rättigheter. Jag har haft väldigt många spännande samarbeten med mina polska kollegor och upptäckt att det finns hopp också i EU om en framtid där det inte bara är rättsinnehavare som får juridisk säkerhet inför staten och att vi användare inte behöver ägna oss åt socialt gemenskapsbyggande och kulturdelande bara via tekniska medel, utan att det kanske också finns en möjlighet att vi får den här rätten inför statsapparaten och vårt rättssystem. Det är förstås en ganska stor och tung reform att driva på europeisk
Afghan. Det är också en stor och tung och svår debatt att föra på medlemsstatsnivå, för det är många tunga intressen som står mot varandra. Och om man identifierar det som en strid om vem som har makt över vilken kommunikation och när, så inser man väldigt snabbt att det kanske egentligen inte bara är de som vi förknippar med musikindustrin eller filmindustrin som har ett väldigt starkt intresse av att förklara för oss när vi får kommunicera med vem, utan alla andra aktörer i samhället nästan har också ett jättestarkt intresse av att antingen kontrollera, övervaka eller utöva inflytande över vilka kontakter vi har. Så det kommer inte att tas upp den här mandatperioden, men vi väntar med spänning på nästa kommission efter 2014. För i dagsläget så är det inte bara användare av nätteknologier som börjar upptäcka stora problem med hur vi hanterar kultur, utan vi har också lärare, bibliotekarier, människor med funktionshinder och andra stora viktiga grupper i samhället som börjar förstå att det är något fel med hur vi har lagt den här balansen, och det kanske behöver göras om. Men det kan man förvänta sig då en väldigt lång process som åtminstone kan påbörjas nästa mandatperiod, men kanske då tar ännu längre tid att avsluta, för EU är väldigt stort och man får jobba väldigt mycket med alla påverkansarbeten man driver. Vi har också jobbat förra året med öppen data på mitt kontor. Det här ses som en viktig industriell möjlighet för många europeiska länder. Många samhällstjänster blir bättre om man gör så att information och kunskap om tjänsterna kan samlas ihop och framställas för alla medborgare på ett bra sätt. Ju mer information och kommunikation som vi utsätts för i vår vardag, desto större blir vårt behov av att kunna sortera i informationen på ett vettigt sätt. Det här kan man göra genom att tillgängliggöra data från offentliga myndigheter om offentliga tjänster som kollektivtrafik eller färdtjänst, bilarnas placering i en kommun, information om vattenledningar och vad det nu kan vara, på ett sätt så att vi kan göra det mesta möjliga av den informationen. EUs direktiv om öppna data som gick igenom mitt utskott förra året var en väldigt positiv och lärorik upplevelse för mig. Vi fick till exempel tillsammans med de andra politiska grupperna i parlamentet igenom ganska starka formuleringar om öppna format och öppna standarder. Nu har vi lite problem att få igenom dem gentemot ministerrådet, men lyckligtvis inte enbart på grund av motstånd från Sveriges regering, så jag uppfattar inte dem som vårt största problem i ministerrådet. Men samarbete och öppenhet och transparens och tillgänglighet är tydligen någonting som väldigt många aktörer i samhället uppfattar som positivt, inte bara för användare och för någon särskild ideologisk inriktning, utan också för kontinuitet och sammanhållning i offentliga verksamheter, utvecklingsmöjligheter för industrin, säkerställandet av att information som finns idag också ska vara tillgänglig i framtiden. Öppna format verkar ha ett väldigt starkt politiskt stöd, och där vi kanske istället behöver agera är då att se till att IT-chefer på kommunal nivå som sköter upphandlingsprocesser, att våra regelverk för upphandling i offentlig sektor utformas på ett sådant sätt att vi genom ett tydligt industriellt ledarskap skapar de möjligheter som krävs för att vi ska få öppna affärsmodeller. Så ett tydligare industriellt ledarskap, alltså där vi som samhälle och vi som ledare för samhället tar ansvar för hur vi vill att interaktioner och kommunikation mellan medborgare och företag, företag och offentliga institutioner, företag och andra företag faktiskt ska se ut. Någonting som jag har grubblat på väldigt mycket senaste året är just industriellt ledarskap och vilken roll politiker egentligen har i att forma informationssystem. Hur får man egentligen en marknad där medborgare och företag och offentliga institutioner kan agera på villkor som alla godkänner? Många av er har säkert konfronterats med problemen i biljettsystemen i kollektivtrafiken senaste halvåret. Det konfronteras jag inte med lika ofta som er, för jag befinner mig mest i Belgien. Men jag blir väldigt arg varje gång jag kommer till Sverige eftersom det är ett stort problem. Många av de institutioner och myndigheter jag har besökt nu i veckan har jag pratat med just om hur man bygger marknader för biljetthantering i kollektivtrafiksystemen. Här är det uppenbart att vi har ett problem
inte bara i lättillgänglighet av tjänsten för medborgarna, utan vi har också ett stort personuppgiftsproblem. Vad händer med våra personuppgifter? Vad händer med information om våra resmönster? Hur kontrollerar vi våra identiteter? Och vem har intresse av att spåra oss i våra resmönster i varje dag när vi befinner oss i våra dagliga aktiviteter? Här menar i alla fall jag att vi ganska enkelt genom att styra marknadsmodeller på ett sådant sätt att de faktiskt tjänar de syften vi vill ha. Nämligen, vi vill kunna bevisa för en kontrollant att vi har ett giltigt färdbevis vid ett givet tillfälle. Vi vill inte att biljettkontrollanten samtidigt ska veta våra exakta resmönster senaste månaden. Och då är det ju bara att som politiskt gå in och styra en marknadsutveckling som åstadkommer precis det. Men här är ett område där våra politiker och våra institutionella ramverk har varit väldigt dåliga på att sätta upp gränser för vad det är rimligt att offentliga myndigheter egentligen gör och styr och med vilka målsättningar man gör och styr den här verksamheten. Politiker har ju en enorm makt faktiskt i att vi definierar hur olika entiteter i samhället får interagera med varandra. Vi reglerar avtalsrätt, vad det är okej att ni och jag kommer överens om. Eller ni kommer överens om med SJ, eller vad SJ kommer överens om med förbundet Ung Pirat, som ju inte agerar då i egenskap av privatperson. Allt det är ju redan reglerat. Vi har också ett starkt personuppgiftsskydd. Vi har skrivit in i en konvention om mänskliga rättigheter på EU-nivå att vi tycker att kontrollen över den egna identiteten och självbestämmanderätten och personuppgiftsskydd är någonting viktigt. Men teknologin som behandlar en massa information och samlar in personuppgifter definierar ju också i vilken utsträckning sån kontroll och sånt självbestämmande är möjligt. Och för att vi då inte ska undergräva våra egna principer om vad ett demokratiskt samhälle är och bör vara, så kanske vi måste ha ett tydligare industriellt ledarskap där vi sätter upp gränser för vilka marknadsmodeller som får utvecklas och under vilka omständigheter. Det är för mig en helt rimlig intresseavvägning som jag för närvarande inte upplever görs i samhället. Det betyder att det finns ett stort arbete och många utmaningar för framtiden. Vi har under våren i Europaparlamentet diskuterat det vi kallar dataskyddsförordningen, som är ett väldigt specifikt ramförslag egentligen för hur man ska hantera personuppgifter generellt i samhället. Men hanteringen av personuppgifter kommer inte bara hamna i ramverkslagstiftningen, utan det handlar också om vilka befogenheter vi ger till svenska institutioner som Datainspektionen att faktiskt se till att de här principerna upplevs. När jag besökte Datainspektionen i veckan så var det inte helt tydligt för mig att det ligger inom deras mandat att se till att vi får en teknologiutveckling och en marknadsutveckling som möjliggör upprätthållandet av personuppgiftslagen. Och då måste man ju också fråga sig nationellt i Sverige om det finns ett problem i hur vi sätter upp mål och vad vi skaffar oss för verktyg att uppnå de målen. Det är viktigt att vara med och påverka de processerna och att sätta agendan. Det som saknas är egentligen inte den grundläggande insikten om att mänskliga rättigheter är bra och positiva. En politisk rörelse som idag upplever sig vara för en mänsklig fri- och rättighet har egentligen ingen särskild skillnad mot någon annan politisk rörelse. Men det som saknas i alla andra politiska partier idag är en konkret vision för hur man drar upp vägen dit. Och här menar jag att Piratpartiet har, och Ung Pirat har en stor möjlighet att vara med och sätta agendan för samhällsdiskussionen om informationsteknologier i vår vardag. Det handlar inte bara om kollektivtrafiken utan rör också saker som journalsystem i vården eller smarta elmätare i era privata hushåll. Vad händer om man har en smart mätare i sitt privata hushåll, vilket många av er säkert har, som möjliggör en väldigt exakt kartläggning av era elmönster? Bor man med en partner som märker att man har varit hemma och duschat mitt på dagen, är det inte säkert att man får en trevlig middagskonversation om ens partner drar slutsatsen att man har varit otrogen för att man var hemma på jobbet på en tid där man inte skulle vara det. Man kan också tänka sig vilka möjligheter polisiära myndigheter eller militära får när de kan kartlägga väldigt exakt hur enskilda privata medborgare, till exempel muslimer, agerar i sin vardag vad gäller elkonsumtion. Och det här är ett system som vi redan har rullat ut i 4 miljoner svenska hushåll, där Energimarknadsinspektionen i en rapport om tillämpningen av de här teknologierna inte tar upp integritetsfrågor med ett enda ord.
Och då har vi ändå personuppgiftslagen som sätter ett ramverk för hur de här teknologierna får behandla vår identitet. Och vi har en konvention som egentligen ger oss möjlighet att utveckla våra identiteter och vårt privatliv avskilt från andra människor, inkluderat familjemedlemmar, inkluderat staten. Här är det uppenbarligen någon politisk fråga som hade behövt lyftas någon gång. Och det är politiska frågor som inte egentligen diskuteras idag. När jag besökte Myndigheten för samhällsskydd och beredskap i onsdags så pratade de mycket om IT-säkerhet i smarta mätare. Och att det var viktigt med IT-säkerhet också överlag. Men de hade ingen tydlig målsättning vems säkerhet de skulle upprätthålla och av vilka syften. Och det menar jag är ett exempel på ett politiskt ledarskap som saknas. Vi saknade i Europaparlamentet. Europaparlamentet har varit väldigt tungt lobbat av många olika industrier, men ingen ledamot verkar ha en tydlig vision för var de vill gå med samhällsutvecklingen. Det finns liksom ingen vision om vilka möjligheter vi anser oss vilja ha i ett kommande informationssamhälle. Det går igen i svensk administrativ kultur och hur vi sätter upp våra myndigheter. Det går igen i europeisk politik och det går också igen i hur politiker normalt sett argumenterar om teknologi. Utmaningen är förstås att man behöver eventuellt ganska mycket kunskap om de teknologier man försöker reglera. Där är Piratpartiet också i en god ställning att förvärva sig de kunskaperna. Att man ska ha i beaktande att många av de lagar vi har skapat som reglerar kommunikation och information mellan medborgare och mellan andra aktörer i samhället hittills inte gått så bra. Upphovsrättslagen är till exempel ett bra exempel på hur vi har kontrollerat information utan någon större framgång i förhållande till större delen av samhället. Men det är naturligtvis då också frågor som man kan koppla ihop. Särskilt nu när många utrikesdepartement i Europa ändå har satt internetfrihet och just internet som offentligt utrymme för demokratisk debatt som övergripande mål för sin inställning till hur nätpolitik bör bedrivas. Den enskilt viktigaste frågan som aldrig ställs är informationsfrihet för vem och på vilka omständigheter och vilka lagar har vi redan idag som kanske motverkar de här målen. Min förhoppning är att ni kommer gå härifrån idag och ha en tydligare bild av vad jag anser, vem jag anser bör skyddas av våra IT-säkerhetsinitiativ och vem jag tycker framförallt bör ha kontroll över sin information. Och jag hoppas att vi under det kommande året inför valet i Europaparlamentet och även efter Europaparlamentsvalet nästa år kan fortsätta med att sätta en tydlig agenda för industriellt ledarskap som leder till mänskliga rättigheter och ett bra skydd för våra demokratiska värderingar. Sen vill jag tacka så hemskt mycket för att jag fick komma hit. Jag har dragit lite över tiden. Jag hoppas att ni har ett jättebra möte. Och är det någon som har några ytterligare frågor så då har ni mina stadsmedlemmar där nere. Och själv ska jag smitta iväg på ett annat möte. Tack så mycket.